Och nästa artist som kommer här är också en Vällingbyfarsa. Oskar Könning heter han. Han kommer strax upp på scenen. Vid min sida hör ni Julia Stralek. Något av det bästa man kan höra på den svenska jazzscenen just nu. Så det är jätteroligt för mig att få ta med henne hit till Vällingby.